ATG Hopp och Talang är Svenska Ridsportförbundets utvecklingsprogram på nivå 4. När den här omgången ryttare hade sin sista träff så besökte vi travtränare Svante Båts filial i Knivsta. Dessutom så passade vi på att fråga ryttarna vad de tar med sig från det här året. Jag tycker det har varit jätteroligt. Träffat mycket nya kompisar. Ta med mig gemenskapen framförallt och att vi träffat många nya vänner. Det som har varit bäst under det här året tycker jag har varit fysträningen. Det har varit jätteroligt. Och för mig personligen så har det varit väldigt bra att ha ett specifikt mål och sträva efter och ha liksom specifika träningar. Jag har fått lärt mig jättemycket inom vad jag behöver göra för min satsning och framförallt för hållbar satsning för mig själv. Jag tar med mig mycket kunskap om management och sportmanship och sen så tar jag med mig bra kontakter och många trevliga vänner. Att köra travhäst var något av det roligaste jag någonsin gjort. Det var så roligt, det skulle jag gärna göra igen. Man ska söka till ATG Hopp Talang för att det är jätteroligt. Ja, det är jätteroligt. Mycket har jag lärt mig här som jag aldrig skulle tagit tag och fått lära mig utan deras hjälp här. Man kommer få lära sig massa och man kommer få jättemycket nya kompisar. Man ska söka till ATG Hopp och Talang om man är sugen på att få mer kunskap och förbättra sig och sina hästar och om man vill träffa nya vänner. Det är skitkul. Det håller jag med om.